Hei tid, så det atter her ved en nødgjom parsti av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av å redigere Ljøe, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vær hjertelig velkommen til Gjerstamal. Og jeg ferdig å spyrre Paul hva ligger til å gjøre det, Paul. Det gjør det så størst for meg et eller annet sånn. Hjärstakerande, hjärstakerande och hjärstamal. Ja. Till brevbrotten, jag säger till brevbrotten som fåglar för som var vanligt. Och i Silva. Och så rann mig i huvudet att det första som vi läser i Johannes 8. Om att vi uppöver året var så gott, i året var gott. Och han var ju uppöver så gott. Og alt det var til vi honom, og utan han ikke var til. Alt det som til Og i honom var lov, og lov var ljøsmenneskene. Og ljøse skøyner i mørkeren, og mørkere skilte dit. Og med kom sent fra Goten, navnet av Hannes. Han kom til vittnesbord at han skulle vittne om ljøse, at alt skulle komme til trygg ved honom. Han var ikke ljøse, men han skulle vittne om ljøse. Et sannar ljus, det som løser fra et menneske, skulle nå komme i heimen. Han var i heimen, og heimeren var til ved honom, men heimeren kjente han ikke. Han kom til sitt egna. Dette var det særlige som, altså løsningen av personen og æren. Akkurat, ja. Altså han kom til sitt egna. Men hans egna tok ikke med til honom. Men så mange som tog med til honom, gav han måtte være bøtengods, tøymende tryggva navn hansara, og de født, ikke av blåve, helt ikke av holdsvilja, helt ikke av mansvilja, men av gode. Og så gjør han en løsning av honom. Han sier, året var holdt, og tog bostad mittel nokkara, fotler av nøye og sannløyga, og vi så dårlig hansara. Dort som han og øynbåren soner her fra færgesøynen. Johannes vittnar om han, råpar og sier, hesen han som sier om, han kommer etter meg, kommet undan mer, tog han var åren Ja, fettling hans her vid øtfinnje, og ta nøye, tog loven var givet ved Moses, nøyen og sannløgjen kommet, vi Jesus Kristi. Det var om vet av et sånt her talet mot hjertet, og Foglafjord heimbygden til mamma. Og jeg minnes meg omkant jeg har vært kalt Foglafjord her. Og man har lært seg til mamma, og den har vært så hjertelig av møttidsen. Og jeg minnes omkant som Foglafjord ikke vil gå med. Så jeg også sier etter her, Jeg har slett ikke talt det, jeg har ikke nevnt det. Jeg nevnte det i bønnen når man har kvalitet i betest. Altså hvordan det åpnet i firmaet og så ikke han, som var så intenslig og gode, og komme til gjerrer og åkere liggende, åttan sint, åttan neka, bare det gode. Og så tok han og døde, fyra åkken som ikke kom til dødja. Utan å kjenne han hvis vi skulle være frelst. Det var en så forklarlig løt jeg sa til her. Men han taler om 4 kapittel alltid da var i Jesus-branen, som var vidtjeit her jo. Og han nevnte så ting som hefte seg ved med. Da Jesus-branen ville åpne oss og så. Lyset det som jeg var egentlig kom hans her. Ja. Og jeg satt så og nøyde til det. Og jeg må si at nå var jeg ikke skulle tale til togjen, etter til Tikkenberg. Dette nok helt enn standard. Helt. Det blir jo som første Mosebok i opphavet. Ja. Som det første årene i Bibelen, ja. Og det jo begynnelsen til den nødja skapningen, ja. Men dette her som vi har sagt om han, vi så og fætelige ståren og flotten åren
og så lycka till på några mat lycka väl. Det att allt våre till vi honom. Og utan han ikke våre til av tog som til Jeg halte at så helt avmetelig størst. Og alt søvan om Jesus. Alla veien I jakten. Altså, hvis nu vi kanskje sett dere som avskårer enn løt, ja, til dere sjølver og til bøyblene, sett dere noe steg ikke at heimen som kanskje ikke trykker, men han til søvan om Jesus. Og altså, jeg hadde alltid aksepteret at han var et godt menneske, og han var en religion og aksepterer som profeter. Men det som dette her året sier dere, at han opphavet til alt som til. Altså alt universet. Altså alt det som skapt. Til hver detalje han opphavet til. Og det jo ikke lytte, ja. Men hvis jeg nå har hørt disse sjøvene om denne personen, om denne mannen, som her, og det har sagt om han har skapt alt det. Hva har jeg så forventet meg av honom, ta han jekker? Ja, faktisk akkurat det som evangeliene lyser, at han herre iver øtlån. Han herre iver øtlån elementen og I skaparversene, vinter og kjekkver og alt, til lyran, aktaran, og han hever valgt altså, hver omstøvun. Vi tar kanskje han vil inn I at han bytte ut 5 brein og 2 fiskene, og det bare vaksa. Hver sjuka, at han ikke sjuka som konstanta seg fyrir honom. Og selv de mennesker reiste han opp til lys. Og her kanskje hugsa om Lazarus som det ble sagt om han har vært der I 4 dager, altså. Det ikke 4 minutter og konstant andadrott og hjertemassasje og hjertestarstare som på spil her. Han var så ferdig I forråtnelse at han dampa, ja. Men hesen her, opppass med avren til alt skaparverket. Han viser bare, altså, I ødlom stidlom, sina makt og sina meie, og reiser mannen oppa. Og det akkurat det som jeg har vilja umynda meg av en person, at han gjør hans tingene, og kan gjøre hans tingene, og jeg har sagt det å være han som alltid vært til vi. Og jeg stod ta jeg har hukket som et her, så drømmer jeg meg ofte atter og mine avvita det ta alt var godt, og ønsk var ringt. Og hvor jeg gjør det at det tog jeg at det gav meg sånn jeg. Altså, trykk var Jesus, det var en kjølfølge, alt det jeg kan minnes I omgattene her. Iva som til at jeg ikke tror jeg Jesus. Og ta fører inn I løyve, akkurat her som han sier, Taimon gav han mått, jeg være bøttgods. Altså, for meg det det store. Ja. Og ta Jesus, og jeg tror jeg kom til havner, ta en sommer, og jeg lærte jeg male, og hørte disse her personene. Jeg har hørt Victor, jeg har hørt Androslån, og menka sitter I undertøra båtskapet. Og så nu kom jeg til havner, og så nu Peter Haberg her, og jeg vet ikke om han kom, vi tog sannsyn og så tølge, at det kan godt være at han kom, men ta tøkene han til under han her I drottor, med besta støyne I Allheims skaparverk. Den stjøttene fjølt, den kvøtte tåre slotter. Og I øtlån kjøpt noen, hva sier han sier? Prekvast håndtunsterska. Og I øtlån kjøpt noen prekvast håndtunsterska. Ta sinker salmoen, fredsarvtøy. Ja. og det teker om hjertarøtrene, altså. Det blir jo hjertamal, som utan løyka, altså, I noe annet. Og jeg kan så færre kjøkkene til her, så var jeg atre fokla fyrir til. Det gjør jeg for å gjøre. Det var gjøre, ja. Victoria for det gravar. Og så hørte jeg Hans Christian, sånn henne, her var en tale,
han talar i vägen sischen, ja. Och han luste mammorna. Så avmätaliga väl. Men så kom han in ett här vi att bygga folklafire. Och han nämnde några sålais att det var inte tillvilt att Victor Danielsen och Ricka och Tej valt av er folklafire. Att bygga folklafire. Då folkföreningar var så gav vi Tej. Han kom fram vid ner. Vi tänkte vi mig själv om att jag har inte hört det här för att bygden och hela tiden var gav Tej, ja. Och så säger han att här säger han här stått fra här som där gamla sälen stod. Här stände standmynten av honom som bygden över oss, ja. Han som omsätter båtarna och han som gav oss några sancher och som arbetade det och något alltså. Åttan att ta hänsyn till sitt likam och så en tarva. Det var en standtant alltså. Kvar det att tala i störst till och inte som kom fram om han och om till stäa här som han bor. Gör sitt lagt vi. Det var verkst. Ja. Och hade allt vägna den personen han var så otids nu. Som vi tar lite om. Ja. Och inte något annat. Nej, det är akkurat det. Men det är det här året her, og i hånden var lov, og lov var ljøs menneskene. Og det er jo, hvis nu så setter det kommer så sett når loven var givet ved Moses, ja. Men nå er det sannleggen er det kommet ved Jesus, ja. Men hvis nu setter lov og ljøs oppe måter, eller atre måter, lov et halvnående, det var jo steindeier. Ja. Det var steindeier. Det var stein, det var høgt inn i steinen. Og det var det som folk ikke fikk. Og jeg har så selv bare konkluderet at på min egen råkninger at de finner lovene for at prekva til at røyne seg at norska skole vi egnar rettvis, ja. Men det var lukket det som steinene som loven var skrivet av. Men så kommer det her lytla badne, livande og heit. Og dette her er løyve. Dette er svaje som faktisk vil sjåa inn i heimen. Nå narskas vi jålen og vi munnas hans raføyinga. Men det at dette her lytla badne vil føtta. Og som vi vita forsøvna til eisen fra Matteus og Lukas at han var giten, at hon var giten av hele andan til å bære hetta badne, hetta spesielle badne. Hetta badne som 100% menneske og 100% god. Vi feir 18 god og i mor 18 menneske. Og hetta her så spyren svaje til nødja menneske som var skapt etter Kristus, ja. Og som ødelvitt vi trygg for han. Altså, blir en pastor av. Til blir en pastor av okkona. Hette her løyve. Og hvis vi husker om mysker, hva er det som kan få okkona rette leie? Det ljus, ja. Det ljus sast i myskene, så videre vi da. Og jeg kom tanker om søvnene, som jeg har sikkert fortalt henne fyrreisene. Da vi bo i Skåpen, så var vi grannar ved Ola Johan Laberg. Og vi hadde en ekko prat, våre nærmeste grannar har vært til vårs av myntlige blod og fyttfalt, Karolina og Johanna. Og så fortalte jeg firma en affær om, det var fra Krøynene av, det alt var myskalagt, da. At hver manns var farner i båt ur havn, men det var så øyla avvirskar av rostrekka. Og var nok farner ui som arvet tilstandene sted, og myrsket kommer av, og det aner ikke hver der er. Det vet ikke hver der er. Men ta først en med over skåpen tullje opp til utråd der. Og han stender under husavvetsen, og han fester seg ui,
Og han tendra sånn tennstikken. Og til ljøse var nok til at her kom bjergerinna. Ja. Og i her så ser man hennes eisne, at i hon var liv, og liv var ljøs menneskene. Og jeg minns en forsvendiga lofte sier det her om at alt livande leitar til varmana. Altså alt livande, ja. Man fer fra kultan og leitar mot varmana. Og det som visen i liven, det at det er ikke deg på som røyner å få okkon til jeg kikker okkon penta. Det veldig ofte at vi blandet sammen her, at det det går ut på. Vi har jo for mennesker kikker seg pent, så alt vunnet, ja. Men det er et liv som kommer, ja. Og som fullkomlig arvus enn det som vi naturlig kjenner til. Ja. Det det som är mångt vet du som säger Jan att han tar särklöse som en avvit eller partner i. Ja. Och visst så för vojar och då kommer in i till löve som kommer att annat till löve. Ja. Och då upplever allt det ljuta alltså och inte någon tanke. Du høyre da, og det ut der, og du ikke bedre enn henne, og så framveges. Ja, man vil så avmøtelig gjerne være 48 til, og så bare fortsette. Men det blir ikke tid. Du måste vi honom vinna det. Og at han kommer inn av byggvåit her. Kærlighet Guds uttalt til å gjøre noe, så han sier enda vevnen, det ikke til skammer, tog kærlighet Guds. Uttalt til å gjøre noe, vi har i antan som giver noe ned. Og det okra lov. Og utra hjertan og ganger lov, ja. Og pulserer så omvetar det. Verkar som sangren sier, at han bänkar hjärst och blå så tøtt jag någon akrar för och för att vi det älska förstå och kon skildet er. Tøy sier han bärs kärleken röjnor. Och han tar kärleken öja vid en ny hjärtlock. Uteltan vi hade antan. Akkurat, ja. Personen och självon som över lärt oss ut blå för i och. Alltså det så underfullt att kunna leva till liv. Det ja. Och inte vara så säger han fänka av det som fotonklon som det sätter ut för att vinna och. Eller finna och eller vi kommer vi klättrar ut dem, Ja. Att det så öde månader men vi kunde inte vara där för 8. Så skulle vi lära han att känna som att vara i ljusen eller i mörkret som heter. Det blir stilla sig i ljusen av som. Ljusen är mörker. Ja, det är inte ljus. Nej. Det är mörker, Det är mörker, ja. Det är mörker. Och att känna han av och så täber sig att in i där och vill ha till att bliva till. Det är så öde ohyggligt. Ja. Ja. Och han var allt till motsatta av tog. Ja. Och tog var människor ren till hans. Nettopp. Ja. Och ja, det är bara så, det är så, att det är så störst och så allmäntligt då. Men kvart tro tog och han hörde ja. Ja. Här han säger ju Isaias, jag kan lycka citera sin tog här. Eller väl känt. Här Isaias 3:8. Här säger han där faktiskt på samma jag säger till Johanne om det här sa ju under spyrarna. Och han börjar kapitlet här vid kvart tro tog och vid hörte och kvarjon var armor Herrans åpenbärer. Och han och det är alltså Jesus. Han rann upp som veik planta för asjon hansara som rådskott ur torrare gör. Han var inte färre hej onkat ord. Vi såg i han men han sa inte så ut att vi kunde ha tockat till hansara. Och här för så Isaias in och det som han måtte i jakten för att vi kunde få lot och i så samma liv som han är. Ja, bara hoxanen om att han skulle gänga jakten allt det. Ja. Alltså det må ha varit en underfotler
skapare och herre som har gjort det. Alltså vi är så gåor vi så skaparverk människa att det måste inte färdas. Akkurat, ja. Sjaltan vi höra då i häsen ljusen. Vara framsett. Det är ofta framsett som människaliga. Men ta det över framsett goddomliga så särskilt du god vara människa. Ja. Bara fyra att täcka sig av ötlund som manglar ju i tjock. Ja. Det är Jag har ju ofta för mig öron till som pappa säger att jag har kostat illa väck och behiltet att gå. Och då tar för ångade fram att det var sagt i en sån omstånd att det illa var så nær och kände så omätaliga av honalet. Och men så det så där utlöste bara där i havet. Och så till att han skulle kunna vara att han överröjan var så låg som han var alla städerna, kvar han kom. Jag sa han ångade brottan. Nej. Tast. Jag sa han ångade leipa upp och leipa av eller göra näka som hej till att göra. Tog jag har valt att gå och kosta illa väck. Ja, fantastiskt. Väck, ja. Och hade löndamal. Ja, du säger att det är så allmäntligt. Ja. Och hvis vi inte brukar allmäntligt år, så blir det inte allmäntligt. Det kan inte vara avflakt. Alltså, till vårströmmen hemsens är god i en dörskapare. Det är något som vi behöver inte räkna. Ja. Det är... Alltså, det har vi också om alltså, bäja och egna. Vi känner ju oss själva. Och vi suttar människor. Eisen er hemma tjokken og rundt om okken. Og eisen enda at det er lytte bøttene gos til begynner å hevde sin rett for at det er helt lytte. Og så suttar det ut i heimen gos... Altså, det virker så vanligst. Det virker så trøstelslest for mennesken. Man skulle tro at andre vogn var. Men vogn og vognen kommet. Og hon verelig. Hon ikke noe utøtelig, noe som bare noe helt spesielle mennesker oppnåa. Og da jeg har disse løsningene av papadøyene, så må jeg bare, altså, takke for brøstet av meg selv og si, vi er med arme sindige nøye. Ja, men jeg har isne. Ja, men eisne til okken. Ja. Altså, eisne til okken vanlige mennesker, som ikke er det her, som vi vil til yngste vi var. Hentan vånen vi Jesus kommer. Ja. Det är hit är inte mån. Nej. Hvis vånen släpper in. Nej, akkurat. Och jag vet ju en kvinna som säger mer. Jag sände om så salarlöv och hon fortalte mer. Och hon kom in här till att det hände näka och hon var så nya brotten och skaffa. Hon klarade inte att täcka det. Och så säger hon en av körer härifrån som hon kom och att det säger vi herrarna så kan du inte göra det undrar vi med som du gör det i Jonas. Säger hon. Så kjallsamt. För att Jonas, han säger att här och han var så skuffad över att han är ju också att här att god för att lägga inne. Han har sagt det själv och att vänta vi, ja. Hålla. Och här sitter han och vantar att han får göra det. Och god gör det. Han blev så helt otroliga ting för och hon ber han göra sig lika glädjen som han gjorde Jonas. Och så säger hon det här som Herren säger vid Jonas. Och skulle inte text sent och du kan läsa det upp till. Ja. Det är så stort där änden av Jonas boka. Ja. Ja, men det är så gripande. Det är som man fortalte om sig själva. Där uppe att det är mer gripande alltså, till det är inte det. Avers är av hässon. Det är spärra. Ja. Här tar vi här ständer att ja, Rosine. ja, jag hade varit som så ja.
ta lat god Herren risenusron vaksa upp i Jonas till skugga i hötta hans här. Och så hetta, så han kunde vara fria i hurten. Var det hon också säger om? Nej, hon också säger om halterna. Ja, det är inte bara fria. Och Jonas var äckliga gläver om risnusrunden, men ta i lustemorgon efter lät god arm komma och stinka risnusrunden så han fallnade. Och da solen kom upp sendte god brennande i heitan estanvind, og solen stakk så i høtt Jonas her at han fikk makt at løse. Ta og yngst han sier deian og sier, jeg vil fyrt dødje en liva. Men god sier vi Jonas, det beint at jeg vil så ytler om risnusrunden. Han sier, ja, jeg har grunn av ytler til deia. Ta sier Herren, to hermast om risnusrunden, som du ikke strøy hever haft av, og ikke finner jeg vaksa, som var til etter en natt, og da ut etter en natt. Og så heter veldig året. Jeg hadde da korsan over inn i året, jeg var ikke da senest. Og mer skulle ikke til sint og i Nineve i noe større steg, her mer enn 12-20 mennesker er det som ikke kjenner vinstre fra høyre og nekk kreatur. Hva er det hjerteleie? Ja, det er hjerteleie. Ja. Hon säger till att så kommer hon till hus och hon lägger sig och hon fler. Så det är alltid affär en gångtur. Den är värre. Och vi ska sträva, men det ska inte vara gångtur. Och så nu knappt det kommer en in och säger att vi tattlar för en tur på afton. Jag kommer inte vi. Och nej. Men sonen säger, jo, vi kommer. Ja. Sonen säger, vi kommer. Och så för att det köra här som det skulle gänga fra. Och det var så öjligt dis. Och så öjligt det till vårt det hanker ur alla städerna. Det blev akkurat som, hur ska man säga det dis. Det häftes ju på äkna bröjor och det hanker. Och det var så rävligt diset. Och så gänga de och de kommer så attor mot bilen. Och nu säger det snär vi henne som är bena kommer. Han ska särskilt ut, säger han vid henne. Jag är inte på pappa då han var vi. Och jag är inte på sonen så att han är vi. Och jag får nästan inte se näka för snär disen någon som hankar upp i ansiktet någon och trippar ner. Så det är runt. Så myntade han skinner så han själv. Han vände skinner. Ja, nettopp. Och han var inte nökt och skinner var valt och hitt var allt upp. Ja. Så säger han, nej, du må präkva till att detta passar. Och så var allt annat valt. 8 skinn. Ja. Och hon säger till hon blev så gripen. Hon var pura normal. Och detta var det Herren gav henne, han dagen, för jag blev gav hon det. Ja. Och hon blev så himmelsläsare. Det första, ja. Alltså hon tog inte förklara hur hon blev så glad, men alltid att hon är så nyallig. Tog hon var pura torr. Det var inte falte på henne, inte. Det var inte kommit på henne. Och tar var nästan druckna av disse. Jag har inte hört det här för. Nej. Alltså Herren djäver han djäver och såna tecken på imska matar. Ja. Jag kommer också om hina kvinnor. Vi där säkert nämnt andra för eisen här, men i morgon tar vi så till Lindne, sände inte Valio. Och så spyr jag om du längst ner tossa vi Marion ska räkva. Hade långt flera år sedan. Du säger nej förresten, jag får ringa till henne. Och så ringer du, men ringer skæft. Det var øyla spesielt. Og han så sværer hin endan, og han sier, du snakker om mammuna. Nei, hva sier du? Jeg vet ikke hva han tås vi, ja. Og ta viste seg til at den her kvinnan hei hørst til sagt og gjennom kjenting om at du har ringt skæft, men det var ikke skæft allikevel, det finnes ikke godt prat. Og så har han sagt til mammasvinna etter kvalitet, får jeg ringe Paul om det skæft til moen. Og så hender det morgen etter. At du ringer skæft til henne, og du får avitja mamma og dødsna. Ta at han nå etter. Altså, ja, man kan bare det blir bare mer og mer livant for meg til. Jeg sier vi mennesker, ja, men katt lå han, råp på han. Ja, det er råp.
Ja. Och Det är alltså. Hvordan skal han få att när jag någon till vet så dalsk. Ja. Och så letar han. Letar han också om rinjaskaft. Ja. För jag folk. Jag vet inte Alltså- akkurat. Jag hade inte akkurat så dalskt han där men. Ja, men alltså dalskar är för Hasson. Ja, men hon blev Så jag kände jag henne slett. nej, Och jag kände helt inte mamma. nej. Alltså, Så du kunde förstå heller inte. nej, jag kunde det inte. Nej. Men allikevel, Men här lätta fram. så det blev en vidskap för Louis och alltså att det är så ja, att det är bara inte till att skilja. Men det, som jag sagt så här säger kvinnan det här och hörde henne ta sig så point fram så blev så gripen av så här en visk. Ja. Det här var en lika stor bådskap till han som kom och be henne komma vid en tur. Det är alltid han var ett eller annat till henne och isne. Också i familjen, ja. Och gifter inom familjen ett lock och han trångte nog nettopp akkurat det här som han upplevde hända där. Och så spyr han på henne då. Du tog spela till hon är så löjen. Hur spyr han ta till? Alltså hon kanske bestämmer själv i vad det är så. Du vet rätt vad. Så säger pappan, då hon är halv människa och halva fåglar, säger pappan. Ja. Och det gör det alltså att det var allvarsamt som mannen, alltså vad det var. Det var halvt människa och halva fåglar. Ja, men det var det att hej och vanger så fler av steg, alltså. Och innanför så färre vi av flickvar steg. Heim till min god, alltså. In i under. In avgör steg, heim till min god. Och så lyser han stegen vid i sanchen, va? Och säger att det viskar alltså man gata börjar vi. Knappt blir så tjeckt upp för sig. Herren var det som viskar vis. Man kunde inte finna ut auto i. Utan att som han undrar sig ordentligt, vad är detta? Vad är det således? Vad skulle äntligen hetta vara således i det? Ja, självsagt, ja. Och det är självsagt. Ja. Ja. Jag har inte annars säga om det, utan bara hvordan allt bröttes jag hos kvinnen. Ja. Alltså han Hebreerbrevet säger Jesus Kristus är samma igår och i det och i alla avra. Det är han, ja. Men Men jag undras ofta iver det här. Ta i herren är det gångt. Hvordan nya det kan vara. Ta i han startar mig upp, alltså. Till att switcha. Ja, jag skriver en syndrom till Arne vi börjar här. Det här att han skriver Jesus brann höjt att Herren ska göra ett antal vurstans. Åpenberingar kunskap om sig. Till att skilja vävnen och vi kallar vi. Hvordan røyker ut ordet arveren så er det middeltid høyla. Hvordan ommetligast av kraften så er som og jakom virkar. Man vurste jo Kristus igjen. Røste han opp fra dem med deg. Sette han viser i himmelen. Og han ikke bare viser, han viser. Men akkur alt viser i himmelen. Sette inn himmelskøym. Langt nå. Hvor kan forklare det? Og det tog vi er en person. Kristus er vår en person. Ja, man blir ta som att det är integrera. Det är så ser man tvinna, så ser man våve. Ja. Och det är också stöva och i honom. Ja, vi är inte suntere, men vi är gjort ett vi han. Akkurat. Fullkomliga. Och ser man som han är färdig och färdig i honom. Så säger han vid lärsvannarna, eller säger i bönnen här, alltså vill han visla vara ett och isär. Ja, det säger han. Ja. Och visst du nog teker att här som är satt av krimpra. Han säger det här att känna av ett ångan efter hållt. Ja. Kapitel 5 och halvt. Ja. Om det har känt Kristus efter hållt någon,
så känner vi han inte långt så. Ja, och så känner vi han så. Jo, han säger om du är i Kristus så är han, alltså han som är i Kristus, något skapning. Det gamla att vara to och jag och hon och så framväges. Det är smör. Det gamla är färre. Och det gamla är vår nytt. Och allt det här från gode som oj Kristus är samt i och visar själva. Ja. Det är akkurat det här som är jag vet inte vad jag ska säga om jag kan säga lantamal eller lidgelen eller kvart alltså det är att allt folk i följden har hört om Jesus och det är flera förnär och det är alla flesta tryggväsen det har vi la mest till det är så helt omedlande tryggvande folk i vårt land och så hettar här att komma känna han som en og i vånan integrerer en part av ens egna liv. Hver og nærværen av honom så uttøtjelig at du, jeg minnes da at det ble helt konkret for meg. Jeg var øyla myskaratter. Men ta jo så hente her forklaringen åpenberingen av honom og i mer, og alt det som han for meg, ikke bare være teorilanker, men vi hele andan var det tilførst, altså min innere menneske. Da knappt ble det myske rastland fullkomlig vekk, altså. Og han har vært totalt bort. Tog at det ikke mist, at det løyve ljøs menneskens, det var som om en høveskontakt ved fotlom bjørstas av ljøse ble tentra innan uimer. Ikke her oppe. Ikke etla bæge, vil si. Så det ble en samklang i middelen, forståelse og erfaring. Ja, det må jeg si, vi som han sier, at vi tryggfæter vid at heimen er skapt av jord og gods. Ja. Så det er av det som ikke sast, det er som sast av vår tid. Altså vi trygg. Du kan ikke fæta det. Men vi trygg det er akkurat det, altså. Altså tryggven og oppfætanen blir åkt. Ja. Og ta hevet og neka som du ikke har i åren. Vi trinner av Jesus, ja. Og til mer var det så velvirkende at jeg kom til ikke så igjen, jeg var tarnamor, og jeg ringt vi at uttrykkende, hvis årene ble forlenget stava, men så kvar var alt det her problemet, som her. Tog at Jesus sier selv at vi skulle leve trygg. Altså, han sier det her i Brevbrand 12, og i alt det her sier han det, så er det godt. Etla så hjärsta neman det alltid säger han det här i Brevbrand 12 och jag ska läsa det här verset alltså. Och han ger sig och mäta det en omärk i skriften och få och kom till. Det han säger en rättvis som mojen säger han. Ja. En rättvis som mojen. Bara det är uttrycket så här. Till en längre kapitel men han är otroligt upplysande och mätaliga gåvor. Han säger det vid ändan av kapitlen. Ja. Det är då det fram till det. Ja, vers 8:30. Ja, 8:30, ja. Men hin rättvis som mojen ska leva avtryck. Och 16:8 hever Salmoen inte tackat till hansara. Och så nämner han det här. Tau vid ikke av taimon og sias undan til fortaping, men av taimon og tryggva salene til freds. Og så fer han iver i 11. kapittel at tryggva fotviss om det som vana verur, sannføring om det som ikke sast. For i henne var det jo henne gamle og finke gåvan vittnesbord, og så kommer det til, vi tryggfæta vid heimeren skapte vi år og gods, så det ikke av henne kjøndige, det som saste våre tid. Og så
för han var vi allon. En sån troafet som han nevner. Ja. Bäge till ett och gott. Så tror jag. Ja. Och han nämner att det var stöjna och säga sånt och allt det där. Det gör det någon om. Men det är sant att det är ST att det tror initiativet kommer från god till själv. Ja, allt är från god. Ja. Allt. Och jag tycker tog att man väcknar alltså så som är det nu 5 år så här. Och till han ju måttor han fjärrar bara bort. Men så händer det här att han säger här i 17 Korinthierbrevet att om så utvar till 4 kapitel vers 16 alltid om så utvar som människa akkurat gånger till grund där. Så enter nutjas till invarses människa akkurat därför det. Du trångt akkurat, alltså gengalt grund där viskar och nu större och större överflow. Vi har fyllning av ord. Vi tar inte kännliga för jag, men det är kännliga. Det är kännliga tymligt och det är kännliga ravet. Och så får han över i 5:e kapitel. Allt är framvis ner som är nämnt i Johan. Här är ett känna av ett omgående sånt. Akkurat. Ja. Det är så, det är ett fäll som det är naturligt i hemmen det att känna efter hållet någon. Och det är fullt, för så nästan fullt ut acceptera ja. Ja. Och vi söker krutch i hemmen det är en verklighet det får jag slått en återfyr ja. Men tar man så för jag syns att om vad är det som driver detta krutcha. Men ta allt det här känna att känna efter hållet någon i verkligheten. Hvor krutchast russar och ukrainare. Alltså men det är ju egentligen bröra folk alltså. Vad är det som gör det? Jo det är några ting som alltså som man så för efter och jag känner inte en gång förklaringarna till russarna hur det ska lägga på. Men det är att det här och så jag ströj här med STS ja. Ja. Kvar och god och det känner människor. Och han letar efter människor hjärtan. Og i Jesus Kristus et sted, jeg vet ikke om man får sagt det som et sted, men her er et område og tilværende, hver bare parster blir til ett, og i hånden. Det er han svære og poetere. Ja, men det er nøye tog. Jo, men jeg mener at det er her. Det er her, og likevel så velger mennesker helter at krutjast, tog man väl hållt det till naturliga framom och hävda så rätt att jag har rätt till detta och jag har rätt till detta. Men i Kristus är det gamla färre. Allt är vår nytta. Och vi ska ta här i Efesos kapitel 2. Ja. Lycka får nämnt här här andra kapitel här han säger men nu är og i Kristi Jesus tid som av vår lengt borster kommer nær vi blå Kristus tog han frier okkar. Han som gjør det eit av bavon og breit nyer mittlengæren og i skilte sunter og til futjenskaprene. Og hatt gjør det han, ta han ui halte synen, tog borster bålåna og fyrskipan hennar for han ser kunnskap av bavon eit nytt menneske og såleis gjøre fri, og for at han vil krosse noen kunne i en og likhamme få boar parstar sottar vi god, vi til at han vil ha noen drep futjenskapen. Han kom og kunne gjøre tikkum fri som lengt bort våre, og taim og fri som nær våre, tog vi ha noen, heva vid bare parstar, og hette altså to som gjøter og hetningar, og i en og anta etgang til feirene. Det vil si at hva svære opp på heimsens nei, som vi ofte sunker fyrra, ja, men det Jesus Kristus. Han svære opp på heimsens nei. Og ikke bare på heimsens nei, men eisen på neiene, til hver en einstøkken. Og tog altså, ja, han okkur så nær som vi får nevnt hans navn. Det det som verileis navn. Ja, og han sier at han har det som han sagt i 4. kapitlet, som nevnt nu. Og det her at vi tar ikke kjennlige for jeg, men det er okjennlige. Det løsningen, ja.
tog är känlige tog med det, men ett okänlige är avet. Och så fer han och säger, vita ju att de görska hus likans okkara verur bråte nior. Vita. Här har vi byggning fra god till hus och inte gjort vi håndom, avet och i himlen. Ja. Øysene med han vi bygger her, så får vi jo, tog jeg kan lunches etter å være iverklatt vi himmelske hus i okker. Så satt som vi tar som klatt, som øyklatt ikke skulle finnes nært. Jeg vet som vi her som kjalt i er, og så får det tenkt, tog vi vil ikke være urlett, men iverklatt, for at det deilige skal være oppslukt av livet. Og så sier han har jo gjørst okken før, just for hesten er god, han som øysene gav okken andan på han. Tog vi alltid horest, og vita, ja, så langt som vi er heima og i likamnon, vi bortstor fra herran. Tog vi livet trygg, ikke og i skoan, ja, vi horest, og at det helst vil jeg færre bortstor likamnon, og heima tja herran. Tog sett av et øysene okker og i, jeg vil som hånd og lykar, anna kvart, vi heima etla bortstor, og at det sier sånn ekk. Og jeg ville så gjerne, jeg minnes når jeg hoksa etter at jeg valgte oss ikke vi at det såst. At jeg må nevne et ommater. Hvordan vidt det sett såjes hånden? Tog han gjør det som gjør det skal. Og det akkurat det samme vi gjør noen. Tar sikre ikke tog at tog skulle sikre. Men tog han gjør det han sier det. Det är alltid värre. Ongat ut är motsatt. Ongat är motsatt. Och det är akkurat det samma sak. Till som han säger här och i 17 Korintbrev och kapitel 2 och änden här han säger till att vi är gav i änge Kristus för god. Alltså bara att vi också om att uträtta. Alltså för är det vi gav i änge Kristus för god. Jo, vi gav i änge Kristus för god. Vi till mittlen till som får täpas och vi till mittlen till som fredsvärda. Ta med fredsvärda vi en änge från livet till liv. Och ta med får täpas vi en änge från dig till dig. Och kvar då det lätta. Han snär ängen. Han är till avvirskan att det är frälst då. Att det är för att glädjast. Och han den samma ängen har till avvirskan av hinne. Att det är för att lunchast. Det skapar ut en långsel efter. Att öja hetta. Tog hetta det som åkare åt och allt. Akkurat. Ja. Och jag har alltid haft så omätliga damlet. Damlet och väl uttryckt. Akkurat det här som vi såg här. Så Herren han är gåvor. Och han vill att vi ska leva och i trygg och inte och i skåa. Ja. Och till ånkan tojnar så dörrar bara livet sig som nettopp tar man som skriver center att man går till gruntar alltså det kan man. Det går till gruntar. Och till ingen annan väver för det kan man sak. Nej. Än att gå till gruntar. Så långt Herren inte kommer och tar klockan hem. Att sen. Ja. Jag huxar här det kommer störst till men här om Paulus han kommer till Aten. Ja. Och han talar han helt för timmen här till att faktiskt in i Jernsstein där är inte chockarna. Och han förklarar här om att ödlig Aten och henne främmande här var gå så inte stund till annan än att säga ett höra nytt. Det kunde vi sagt där är ja. Så ständer Paulus steiner fram mitt av Areopagos och säger tid menn og i Aten. Jeg sutja tid og atlan hatter ekle utner for Guds storskan tikkara. Til ta jeg gikk og hukte at helgedom tikkara fann jeg eisen i alt der vi hese innskrift, 4 okjendan god. Han og i tid så lett dorska og ikkje kjenna, han kunngjør i tikkun. God, og jeg kommer inne på det atter, han byrja visner. God som hever gjørst heimen, og alt som honom ui. Han og Herre himmels og gjerrar, bor ikkje i tempelen som gjørt vi hånden. Han vil heller ikkje tanter av menneskehånden som ein og nega tørvar. Til det han sjølver
som gjør ødlån, liv og anda og alt. Han hever gjørst ødl folkeslø av einum blåe til å bygge om alt gjerarrydje, og han hever givet ham avsettar tøyer og marskene 4 bostøvun tarra, 4 at de skulle søtja god, de tog kunne kjenne og finne han, og så hette her som kom til mun, tog at han ikke lengt fra nøkron av okken, tog ui hånden liva, rørast og vid, som eisen nøkra tykker av skalton har sagt, vid jo eisne at hansara. Og hette er akkurat han. Altså han som skapar i heimsens av ötlån, han han som gjør det møvelet av vi til. Og han ønsker at vi søker ham. At mennesker får ta fullkomna harmonien inn i livet ved at eie og kjenne ham. Ja, det er ordentlig tydelig. Ja. Det er hans vilje. Ja. Ja. Paulus han så fortsätter här så han säger vi här att ta vi nu i att Guds må vi ikke halta at guddommen lyker gudle silver eller steine, nøkrene gjørst av hekne og hugsan manna. Etter at Gud ta her haft tål vid tøyen vankoleikans, gjever han jo menneskjen til på at alle stedene skulle vente vi, tøy, han avsett det, til han skal døma gjerarrydje vi rattvise. Vi mannen som han har sett til det, og heter han prekk for ødlom vi har reist han opp fra hinnom deg. Ja. Og så her kommer det nu kommer det sånn skillnader i midten her, til det er stendt at jeg har hørt om oppreisen hinnom deg. Spott av sommer, men sommerskjøtta, hvis det høyre til atter om hetta, så la skiltes Paulus fra Tamon, men nekre menn hilse til hans og kom til trygg. Tarra middelverd Dionysius, limre i Åbakusranon, kvinna vi at Damaris, og nøkker ånder vi Tamon. Men det er klart, der fikk alle samme bådskap, til at hei. Og hette navnet, hette underfulla navnet Jesus, som så nær tjåken. Jeg vet ikke hver tøyn tørver, eller hver tøyn nei som du hever ut her, men jeg vet Sverre. Og Sverre Jesus Kristus. Så vent der bare til hans herre. Kattle han, tåsa vi han. Han og han så nærværende. At du blir helt klakk, eller klakker, ta et opp der, hvor så nær han tjatt her. Så Herren var siknet til. Kan du enda i bønn, Paul? Ja, Herre, takk for det at vi kunne oppleve så løtene til at ta mange kvita sitt her. Takk for Herre, disse mennesker som virker her. Takk for Herre, hvordan det gjør det godt. Vi har lært at de komme og fære, og alt gjør det samme. Og så har også om det, som mange til brøytes. Alt gjør den samme. Jesus Kristus er den samme, vi gjør det i alle det av. Takk for det, takk for det, Daniel. Og Herre, takk for det, at vi kunne ha det så godt sammen, og har haft det nå i så mange år. Vi priser til her og takker til her. I Jesu navn, amen. Amen. Så var hesen parsten av Gjerstamal kommet enda, og vi færre at takka for okken. Og vi Anja Hansen, som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson, som teker seg av Jøvnen, Paul Færre og Kjølver, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Pastor av Gjerstamal som her var vært, her kan du finne fram av YouTube, om du leiter av Iktus Sjånvarsp. Og hesen pastoren, han kommer eisner å ha lagt ut her, og han kommer eisner å ha sendt av Kristelig Kringvarsp. Så enda fyr, tusen takk for hesfer.